Hello team, how's it going? Welcome back to a new video. We have found a new series, the Swedish Armed Forces preparing and going through their operation within Mali. Looking forward to this one. Hopefully you enjoy it. Please check out the original video in the description. Go and give them a like, share and a follow. And if you could do the same to Combat Ready HQ, I really appreciate it. And you can head over to combatreadyhq.co.uk to check out some of our coffee blends and our merchandise. I really appreciate all the support. Comment below what your thoughts are, what you want to see next, but let's get into it. Det som var så sjukt var att man vaknar av larmet. Sen sekunden senare hör man den här dunsen. Sen tar den så här en halv sekund till och sen så bara så här, det här är inte en övning, det här är på riktigt. När man blir utsatt för indirekt eld så går man ju från 0 till 100 direkt. Det var omvälvande och på något sätt var det ju en bekräftelse också av att vi var på rätt plats. So true, depending on where you are, what's going on will depend on whether you have an alarm. But when you're in that forward operating base, checkpoint, patrol base, wherever it is, you hear that explosion, the adrenaline kicks in straight away and you just know what to do because of all the training you had. But you could literally go from fast sleep to I'm awake, kit on, doing the job. It happens that quickly in your body because you've trained for it, it's muscle memory. You're straight into it and you are literally from 0 to 100 doing what you need to be done. Jag vet, jag satt och pratade med mina föräldrar och de bara, vad fasen är det som låter liksom? Nej men det är nog bara brandlarmet som har gått av. Ja men vi hörs sen, jag älskar er jättemycket. Så det kan man lägga på liksom. Jag har försökt spara dem så mycket från det mentala lidandet. Very true as well. You could be on the phone to a loved one, something's happened, you don't want to worry them, you just got like, I've got to go, it's all alright, and you're just off. Have fun boys. Make it proud. Vad är man för 10? Vad är man av? There's no end of IDF. There's no end of IDF. Clear all roads. Get to safe haven. Vår Mali-insats hette ju Mali 15 och det är för att det är den 15:e Mali-insatsen. Ungefär ett halvår innan insatsen påbörjas så genomför man en insatsutbildning och den genomförs på internationella utbildningsenheten i Stockholm. So what you're saying there, before any op you go on, pretty much I would guarantee every foreign military does it. We do it in the British Army. You go through PDT, pre-deployment training. So you go away and you do specific training to get you ready for that op, that tour, because every tour could be different. Afghan was different to Iraq. If we went to Russia, Ukraine, that would be different to Afghan. SOPs change, tactics change, the weapon systems they have out there, the enemy's tactics change. So you always do like a 6-month build up to get you ready for that op, so you understand what's going on there and how you need to carry out your task. Jag heter Gustav Karlsson, jag är chef för internationella utbildningsenheten. Vi tillsammans med er är måna om att skapa de absolut bästa förutsättningarna vi kan tillsammans inför er kommande insats. Och där börjar man i smått, fordonssystem, vapensystem och så vidare och sen stegrar man till hela förbandet kan tränas samlat då. Sen genomför man insats i ungefär ett halvår och när man kommer hem så genomför man en hemkomstmiddag, medaljceremoni. Förbandet upplöses officiellt efter medaljceremonin. Det var ju en tendens att vara pajar ibland. Hade jag varit 15 nu så hade det varit liksom, jag varit eld och låg med det mesta här matcha storleken. So what they're going through here as well, as you can see, they're getting kit issued. You will have the majority of kit. Being a serving soldier, you've got your standard amount of kit. But depending on the deployment where you go, and you may need extra kit. If you go into a hot environment, you're going to get camelbacks, you're going to get warm sort of sleeping bags, so they're not as thick. If you're going into a cold environment, you might get gloves, you might get a warmer sleeping bag, a thicker sleeping bag, different boots. Once again, go into desert, you might get issued desert boots. So depending on where you're going around the world, you'll have your general standard issued kit, and then you're going to get extra kit to be fit for purpose for that deployment. Få rätt kängor, eller hur Anders? Ja, det hade varit bra man kunde få det. Jag stannar upp ibland och tänker att jag inte vet varför jag åker. Varför lämnar jag min sambo liksom ett halvår. Men
Jag vet också om att jag inte hade åkt så hade jag nog aldrig förlåtit mig själv för att jag inte hade gjort det och tagit den chansen. Med bredare så finns det nog. Vi har bara den här så. Vi har bara en så. Yes. Jag tror det är många anledningar till att vi åker på insats. Dels för att det är vårt yrke. Och när man åker på insats så får man jobba med skarp verksamhet hela tiden. Jag tror också det handlar mycket om att man vill åka med sina kamrater. Det har väldigt stor betydelse det också. Många vill nog också åka på det där äventyret. Att skapa sig en minne för livet. Någonting som man alltid kommer att bära med sig. För det är inget att sticka under stol med. Det kommer man skapa när man åker till de här miljöerna. It's also what you signed up for. You just want to get away on ops. You want to do your job. So yes, you have a partner, you have a family, but when you sign up, you want to go on these ops. That's what you join the army for. So when it finally happens, you really want to go, even though you know you will miss your loved ones. Det kommer att innebära väldigt mycket påfrestningar. Vara högt tempo, men det är vi tränade för. Och det är den enskilde beredd på. Så att jag är inte orolig för att man inte ska kunna hantera och klara av det där. Men jag tror det är där någonstans ligger anledningen. Vilka drabbas först mest i en konflikt? Det är svaga, kvinnor, äldre, barn. Med alla nödvändiga medel upp till och med dödligt våld ska civilbefolkningen skyddas. Det finns ert mandat på MINUSMA. Huvuddelen av befolkningen som ni kommer att stöta på i Mali är 18 år eller yngre. Och sätter ni det i ett annat kontext, det vill säga motståndaren, om och när ni möter dem, så är risken väldigt, väldigt stor att ni möter barnsoldat. So what do you do? What do? You got to think about it. You meet a child soldier, you know, under 18, under 16, could be very, very young. What are you going to do? And that's when your training kicks in. Is it a threat? Is it not? Do you hesitate? That's the type of stuff these guys have got to go through, and it's really mentally challenging, because yes, it's your enemy, but then you also look at it as a child. But you've got to carry out your training, and you've got to do what's, you know, needed to be done. Det kan man också fundera kring. Att den absoluta majoriteten av problem, bortfrånvaro av soldater etc. det handlar om sjukdomsrelaterat och inte kulor och krut som man kanske gemene man tror. Skorpioner är ju tämligen representerade i området. Kamelspindlar finns. Blodsugare har vi gott om i den här regionen också i olika sammanhang. Sandmyggor är en jätteliten historia som lever i sanden. En liten större fästing som är som en tumnagel, ganska aggressiv art. Som faktiskt aktivt jagar soldaterna. Det väcker känslor, kan jag säga. Alla är ute efter era kroppar, kan man säga, dygnet runt på ett eller annat vis. That's very true as well. I've been to Afghan, I've been to Kenya, I've been to Oman. Kenya's horrendous, so's Afghan. You've got to listen to these medical briefs and the environmental briefs, because everything out there it wants to eat you and it wants to kill you. So really pay attention to it, because it's not just the enemy you're going up against. You're going up against scorpions, spiders, snakes, right? And it's really, really tough. So really pay attention to those briefs, because there's really stuff out there that will kill you. That is not the enemy. Or they're going to make your life a living hell. Det har ju gått ganska fort. Men nu när vi väl börjar komma igång och man har fullt upp hela tiden, så är allt självklart egentligen. Det är mest bara att göra det. Och så glad ut. Det kommer ju gälla att vara skarp hela tiden. Så det är ju stor press här. Så de här veckorna som kommer här uppe i Stockholm kommer förbereda oss till 100% egentligen. Men det här kommer ju verkligen knyta ihop alla relationsmässigt och förbereda oss mentalt. Ja, speciellt som jag som ny. Jag har ju inte så jättemycket relation med de grabbarna som är här nu. De har ju varit med varandra i 5-6 år liksom. Så det är en bra grupp att komma in i, men det är en väldigt rotad grupp att komma in i. Hur nära är du på att fisa just nu? Varför vi ändå har det? Sista biten in då! Men kom igen då! Hela vägen!
I love a good bit of fitness training like this. It's one thing I do miss about the military. Used to love training like that, and this as well. Först jag lite KSB, bruttot upp en fet morgon så att säga. Ändå. Get those rounds down. Ibland kastar vi in något som kallas figuranter. Och det är ju individer som försöker spela en roll för att bygga upp en viss miljö eller en stämning på något sätt. Framförallt när man jobbar mot en internationell kontext är det ju ofta så att det är inte en jättetydlig och renodlad fiende du står framför. Utan det är oftast uppblandat. Det är inga som helst markörer på att det här är en motståndare. Och det är massa civila runt omkring. Du kan inte bara börja skjuta överallt om det skulle behövas. Du måste ta hänsyn till tredje part. Läs lugnt. De har en skada i så fall, så får vi ta oss ner och hjälpa upp dem. Striden går först nu. Ja, uppfattat. Fortsatt eld mot betäckta terrängen. Vi måste få kontroll över situationen. Så att använda figuranter i utbildningen tidigt. Det är väldigt viktigt för att få soldaten att vrida om mindsetmässigt ifrån det som han har tränat eller hon har tränat. Och då har det bara varit full kontakt eller högintensiv strid mot en väldigt tydlig motståndare. Nu måste du ställa om huvudet, och det måste vi göra under träningsperioden. Att det är inte bara till att börja öppna eld. Även om du ser motståndaren, du måste till att ha koll på vad finns bakom. That's what I loved about my PDT for Afghan pre-deployment training is they do make it as realistic as possible, especially when they've been in an environment for a while. You're not the first op going in, you're not the first battle group going in. They've got a good battle picture, they've got good situational awareness, they know the atmospherics, they know what the people are sort of going to do, so they do get these extras in, and it's absolutely brilliant because you'll be in a mock-up village and you're patrolling and there'll be a car accident and then loads of people are run out. You've got to deal with all the civilians, then the enemy might come and shoot and scoot, or some IDF might go off, and it really puts you in a possible situation that you're going to be in on that op. It's not just going on the ranges, conducting exercises in the field, doing a bit of running. They really try and make it as realistic as possible, and it is really, really good training. Vi har ett ansvar för att säkerställa att den populationen och den befolkningen som vi är där och skyddar faktiskt inte tar skada mer än nödvändigt då. Eller vad? Trycker! Täck med byggnadsställning! Ja! Ja, backen den. Caesar och Adam mer eller mindre samtidigt hamnar i strid med skyttar in i den här gruvverksamheten. Ja. Sen har ju Caesar börjat breddgruppera, vilket gjort att de har hamnat och blandat ihop sig lite, vilket skapar problem. Vad är din bedömning? Är han medkämpad? Hade det varit på riktigt? Hade han varit medkämpad då? Eller? Ja, men han hade nog gett oss fler förluster med 58 också. Ja. Har han flankerat oss här under anfallet? Nej, men han har öppnat eld först så många gånger och då tror jag att han inte gissade och skjutit han mot oss igen. Ja, mycket bra. Ja. Ska ni gå under galt och smörja i oktober? Tänk jag lyssna på Kenneth and the Knutters. What you can see I'm doing here, vehicle preparation, equipment preparations, just as important as anything else. Constantly servicing your equipment, constantly doing your checks, making your vehicles are greased up, oil's ready, tyres are ready, weapon systems are clean, they fit in correctly, you've oiled them up, they work correctly, all moves around, so you've got it in the turret, it turns around correctly. Your weapons are firing, constantly doing pre-equipment checks before you go out on any patrol, any op, any mission, or you're doing all your checks and your administration to make sure everything is working correctly. So when you do get into contact, if you do, you know more than likely you're not going to have any issues because you've done your checks before. Very important that you do this. Don't slack on this sort of stuff. Vi är tillsammans samlade till korum och tillsammans så är vi nu tränade
och förberedda för att göra skillnad i Mali. Vi kommer alla så småningom att komma till ett land som har en lång historia präglad av konflikter, politisk röra, religion, fattigdom och mycket annat som kanske inte tillhör vår vardag här hemma. Förutom att vi behöver ett yttre skal av uniform, skyddsutrustning, vapen och annan materiel för att kunna genomföra vårt uppdrag, så behöver vi också ha det inre skyddet. Det mjuka skyddet som rätt förvaltat ger oss styrka och kraft att lösa den svåra uppgiften som vi har fått. Vi behöver känna samhörighet, meningsfullhet och trygghet både med oss själva och också med varandra. När du kanske inte orkar, så får din kamrat dra upp dig. När din kamrat inte orkar, då får du dra upp henne eller honom. Vi måste ha kamratskap och medmänsklighet. Sätt ett stort värde på det. Vi åker till ett av världens farligaste länder. Och jag kan inte garantera att alla kommer igen hela och rena. Men vi har skyddet i oss själva. Vi är där för att göra ett jobb som ingen annan klarar av. Vi viker aldrig. Vi sviktar aldrig. Vi levererar alltid. Och vi ingjuter skräck i dem som vill göra oss ont. Vi är Försvarsmakten. Vi är P7. Jag är väldigt stolt över att få vara er chef och säga att jag tillhör Mali 15. We always had that as well, whether you're on exercise, going on ops, a padre always come in, you did your prayers, he gave you a good speech, and the commander was as well. You know, just praying for your safety, praying for your loved ones, praying for your colleagues. You know, whether you're religious or not, always just pay attention and listen. You are going into a dangerous environment. You know that you're putting yourself in danger, and the chances are that you or a colleague or a friend may not make it back, whether that's alive or uninjured. So it's just a nice thing to do, whether you're religious or not. And the padre always used to come round with some sweets as well, so you got some free sweets. But an absolute brilliant series. I'm looking forward to this. What an opening series episode this is, so I'm looking forward to watching the rest. Hopefully you do just as much as I'm going to. You've liked the previous series we've done, especially the Swedish ones, so thanks for watching, and I'm looking forward to watching this with you.